Och nu ska Kristoff göra sina stora grepp här. Hej och hå, hej och hå. Ack vad han arbetar. Härverk mannakraft, muskler och tankeverksamhet och hej vad det hå. En hel tumme som får träningsverk. Och så kör vi andra hållet. Man gör saker två gånger så blir det dubbelt så mycket kraft av allting. Ja, det funkar ju. Kristoff spelar upp saker och Lena river spel.